Hello, hello, grandpa reporting from once upon a time. I min barndom på 40- och 50-talet innan den nya bron byggdes så var det en berg- och dalbana av backar mellan vår sommarstuga Ebbetorp och Julsbrobadet. Först så började backen genom Kohagen ner till Ekhyddans café för förplägnad och så var det backarna upp och ner förbi vetefälten nu bebyggda till mjölkaffären och speceributiken och så svissade man ner till tråddragerifabriken och slussen och sen den eländiga lutningen upp mot badet och så äntligen den rotknotiga backen ner till bryggan. En flicka i klänning av röda svettyg titta på farfar och råna. Nu har skönandarna på kommunens samhällsbyggnadskontor gjort igen. Ännu ett smultronställe invigs i den stora satsningen från Loxen neråt Julsbro, Landeryd och så vidare. Ni känner igen gänget från min video om invigningen av Tallefors brygga. Ett nytillskott förutom de skönsjungande barnen från Julsbroskolan är Jocke Johansson här i Skepparhatt som drog historia och historier runt Julsbrosluss. Han är uppväxt i en åfarande familj på det lilla varvet Dockekulla, inte långt bortom badet. Jag var där för ett reportage för några decennier sedan när han var tonåring och hade ett litet hembygdsmuseum i Gärna Kåkarna. Sen dess har han avancerat i kultur- och nöjesvärlden. Han var en av initiativtagarna och ordförande i Landeryds hembygdsförening. Scenografisnickare, revyartist, sjonar och numera slottsbode på Ekenäs och populär föredragshållare. Engagera honom om ni vill höra mera om kanalen. Han vet allt. Men farfar tog mod i sig och bockade skepp. Sen dansade paret två timmar i sträck. Turkisen som följde den var knappast sträck. Man kysstes var närmsta häng. Träck fest om de tog där och kysste varann. Kom drängen från granngården smygande fram. Stadsplanerare är överens om hur viktigt det är med mötesplatser och alla andra sociala arenor. Naturligtvis inne i city som jag propagerat för i den här serien. Men också inom promenadavstånd, ute i förorterna eller törs jag säga satellitstäderna. För i den nya kommunikationseran med arbeten i hemmet och aktiviteter i grannskapet så kommer allt fler att mer permanent vistas i sin bygemenskap. Halleluja, grönt vågat, hälften vunnet. När jag en gång rantade runt i trakterna så samlades busungarna, skvallerkärringarna och ölgubbarna lite här och var i börsen. Busstationen förstås med kiosken. Getings golfbana vid Café Ekhyddan. Slussen och badet naturligtvis, idrottsparken och så vid högtidligare evenemanger gav man sig till och med till Tallbergaparken i Hackefors för att dansa till Arne Hardes kanske.
Linköping, där idiotidéer blir verklighet, skrev någon magsur webbskribent på korren efter invigningen av Tallfors brygga. Man fryktade också A-lag och busliv. Ett år senare med ständig bevakning av underverket så kan jag konstatera att det inte är av det inträffade, utan det har varit ett rikt varierande utnyttjande, soldyrkan och båtfärder, kärleksmöten och selfiesar, handikappgrupper, skolklasser, lunchmöten och andematning, hundklubbar och ideella föreningar, saft och loppisbord, fiske och inte minst tjejspaning, ett liv och ett kiv året runt. Och detsamma är garanterat för detta nya relax- och evenemangsområde. Och den kanaliserade idyllen, Östergyllen, har alltså fått ytterligare en pärla i sitt turistdiadem. Självklart ska jag då ändå sucka över det som har försvunnit längs Kinnakanal. Sväng- och dragbroar, Tannefors kvarnby, de låga bilbroarna, smultsenställen som bebyggts, eller de trista mackarna vid Braskningsbro. Men, retrovågen är här för att stanna, och det är trendigt för våra stadsplanerare att upptäcka den samma devis som jag har till den här programserien, att för publiken presentera framtidsföreställningar från förr. Thank you.